Sanna jublar. Ladies så glad. And gentlemen, we have done the math. It's no secret anymore. Austria is in the lead. Det stämmer. And it's no longer possible. Nu kan inte Nederländerna komma ikapp. Det är avgjort. Österrike har vunnit Eurovision Song Contest. Conchita Wurst är drottningen av Europa. Helt otroligt. Det är fantastiskt. Österrike som inte vunnit sedan 1966 då Jürgens vann. Nu har de vunnit igen med Conchita Wurst. En minst sagt kontroversiell artist enligt väldigt många länder i Europa. Det har till och med protesterats mot hennes framträdande här. Men bra musikalitet och bra artisteri går inte att stoppa. Kärleken nådde ut i Europa och de röstade på henne. Verkligen, och det känns ju så rätt i tiden också. Ja, fantastiskt. Men vi har fortfarande tre länder kvar som ska rösta, så vi får in deras röster också. Så här röstar Schweiz. 6 poäng till Sverige. Spain gets 8 points. 8 poäng till Spanien. And we give 10 points to the Netherlands. Les Pays-Bas, 10 points. And of course, la reine d'Autriche. 10 poäng till Nederländerna och 12 poäng till Conchita Wurst. Som nu är uppe i 12. 12 år har fått hittills under kvällen, helt otroligt. Sophie, and we just received the first point from Nuri and Sophie, but maybe we also have the rest of them. Good evening, Europe. Good evening, Eurovision. You can't imagine how much we miss you. We wish you the best. Här har vi ett avslappnat par från Georgien. About our voting results. 8 points go to Russia. 8 poäng till Ryssland. Men de synkar. Ja, jag hoppas de säger alla länderna så här synkade. Austria. 10 poäng till Österrike. Ja. And finally, our 12 points go to. Och 12 poängen går till Armenia. Armenien och Aram MP3. Last country up och is sista Slovenia. Landet som ska rösta är Slovenien. Nu får vi se hur de har röstat också. First points coming in from Slovenia are here. Could we please have the remaining points, please? Kvällens sista poäng kommer från Slovenien och hello, de ser ut så här. Hello Denmark, this is Ljubljana, Slovenia calling, and these are our results, but the result is obvious. 8 points go to Sweden. 8 poäng till Sanna. 10 points go to Netherlands. 10 poäng till Nederländerna. Ja, ni ser, det är tre länder som har gått över 200 poängsgränsen. Det är Sverige, finally, Nederländerna och... points go to our neighbor and congratulations Conchita, Austria. Och Österrike som där får sin sista tolva uppe i 290 poäng. Och Conchita Wurst, inte tror att det är sant, har lyckats vinna Eurovision Song Contest. Oh, vilken kväll. Vilken kväll för Österrike. Fantastiskt. Att de inte har vunnit på så många år också. Ikväll segrade kärleken i Europa och i Eurovision Song Contest. Österrike har vunnit. Efter 3 år av tv-sända uttagningar i Österrike så valde man sin artist internt. Och valet föll på Conchita Wurst. Redan 2012 så kom hon tvåa i Österrikes nationella final. Hon vann nästan, men den här gången valdes hon direkt. Conchita Wurst, som egentligen heter Tom Neuwirth, föddes 1988 i Gmunden. Ställde upp i en talangjakt 2006. Och blev superkändis i hemlandet. 2011 började Conchita Wurst uppträda. Vi ska se det, att Conchita är otroligt trevlig. Ja, vi träffade henne på öppningsceremonin. Hon var fantastisk att prata med. Ja, hela publiken jublar. Jag ser folk som står och kråter där nere. Och även Sanna Nielsen ser vi just nu nere i greenroom som står och kramar och jublar med hela delegationen.
riktigt bra jobbat också. Sanna såklart ska vi säga. Sanna och Sverige som hamnar på en riktigt fin tredje plats. Otroligt. Ja, och jag vet att Sanna är jättenöjd med sitt framträdande. Hon har haft två fantastiska veckor i Danmark och hon har njutit varenda sekund. Hon har varit ute på gatorna och spelat. Hon har tagit hand om fans. Absolut. Kramat dem. Och där får en gråtande Conchita Wurst pokalen, vinnarpokalen. Do you have any words at all? Har du några ord överhuvudtaget över vinsten? This night is dedicated to everyone who believes in a future of peace and freedom. Den här kvällen tillhör alla som tror på en framtid med fred och frihet. We are unity and we are unstoppable. Vi är ostoppbara. Fantastiskt. En historisk kväll för Eurovision Song Contest. Och för Europa. Verkligen. Nu ska Conchita få sjunga sin låt, vinna låten Rise Like a Phoenix en gång till. Ja, alltså vilken kväll. Eurovision 2014 har sin vinnare, sin drottning Conchita Wurst. Och vi, Malin, ska tacka för oss och tacka för i år. Ja, det ska vi göra. Vi säger stort grattis till Sanna Nielsen som verkligen var fantastisk ikväll. Verkligen. Hennes dröm gick i uppfyllelse och det kan ingen någonsin ta ifrån henne. Vill ni veta mer, då kan ni gå in på Eurovision.tv eller gå in på svt.se/Melodifestivalen. Medan publiken applåderar åt alla artister som har tävlat ikväll så säger vi tack. Jag heter Edvard af Sillén och det har varit en ära att få titta på det här tillsammans med er där hemma. Och jag heter Malin Olsson och känner exakt detsamma. Stort tack också till Danmark för en strålande produktion. Ja, nu ska vi ut i Köpenhamnsnatten och njuta, Edvard. Vi ska ut och måla byn och rö tills vi stupar. Och sen i Mobiti ska vi rise like a phoenix. Verkligen. Hörrni, tack snälla för ikväll. Hej då, Sverige. Sov gott. Hej då. And to all of you at home, thank you for watching. We're now ready to celebrate the winner of the Eurovision Song Contest 2014. But before we do that, there's only one thing, one last thing we have to say. Are you ready, guys? Yeah. Yeah. Good night, Europe! Waking in the rubble, walking over glass. Neighbors say we're trouble. Well, the time has passed. Peering from the mirror, no, that isn't me. A stranger getting nearer. Who can this person be? You wouldn't know me at all today. From the fading light of life, rise like a phoenix out of the ashes, seeking rather than vengeance, retribution. You were warned. Once I'm transformed, once I'm reborn, you know I will rise like a phoenix. But you're my flame. Go about your business, act as if you're free. No one could have witnessed what you did to me. 'Cause you wouldn't know me today. And you have got to see, to believe. From the fading light of fire, rise like a phoenix out of the ashes, seeking rather than vengeance, retribution. You were warned. Once I'm transformed, once I'm reborn, we rise up to the sky.
Thank you. Thank you so much.